När olyckan är framme kan det kännas både läskigt och obehagligt att inte veta vad man ska göra för att må bättre. Något Carola Häggkvist fick kämpa med under onsdagen. Artisten publicerade då ett inlägg på sociala medier där hon beskrev att hon under morgonen svalt en vitamintablett, men att det hela snabbt gått fel. Jag har alltså svalt en vitamintablett, i morse och den har fastnat här, säger hon i videon på sin Instagram och tar sig för bröstet. Till inlägget skriver hon att klippet var menat till en artistkollega, men att hon nu riktar sig till sina fans för att be om hjälp och tips på vad hon kan göra för att få bort den. Herregud, i morse, någon som har ett hett tips. Svalt en vitamintablett som satt sig på tvären, mitt meddelande till en arbetskollega innan jag ska till studion nu idag. Hjälp, miss CPS, kolla min story för Forts. Tack älskade ni för alla tips. Jag kanske helt enkelt måste äta en riktigt god kanelbulle. Hoppas inte tabletten satt sig i luftrören bara. Gått över 4 timmar nu, skriver hon till inlägget. Hon beskriver också i videon att det är en smärta som kommer och går, och att hon inte riktigt kan ta sig upp och komma iväg. Så jag har jättesvårt att, det kommer och går lite, jag har jättesvårt att komma upp och komma iväg nu känner jag. Jag måste få bort den här, fortsätter hon. För att bli av med smärtan och få bort tabletten visar hon i sina Instagram stories hur hon både ätit och druckit, men att det inte gett någon effekt. Jag vet inte hur jag ska göra, jag har försökt banka. Jag har ätit 2 rostade smörgåsar med ägg, aj, jag vet inte hur jag ska göra, säger hon i videon. I kommentarsfältet är det många som uttrycker sitt medlidande och uppmanar henne att kontakta vården. Hoppas du svalt den rätt så den inte landat i luftvägarna. Jag skulle nog ringa kollegorna på 1177 faktiskt, även om läget inte är akut, punkt, men om den sitter på fel ställe kan du få något som vi kallar för aspirationspneumoni, det vill du inte dra på dig. Hoppas på bättring såklart. Vill inte skrämma upp dig, men jag hade nog kollat upp det om du fortfarande har besvär så du slipper vara orolig. Om det inte försvinner, så får du nog åka till farbror doktorn. Och kolla så det inte är något annat. Hoppas det släpper snart. Efter många försök att själv få bort den med hjälp av allt ifrån vatten till att hoppa upp och ner så kontaktade Carola läkare. Som tur var fick hon då lugnande besked. Nu har jag pratat med doktorn som betryggande att jag inte behöver komma in till sjukan och att det inte sitter i fel luftstrupe. Det har varit lite tuffa timmar här, men nu är jag i alla fall i en bil på väg till ett möte och mår lite bättre. Jag fick ner en Ipren och känner mig bättre i magen så det är jättebra, säger hon på sin Instagram-story.